då är vi här ute på plats hos C3C. Ja. Om man tittar runt så verkar det vara här som ni tillverkar de här betongblocken bland annat. Ja. Det är ju ett av våra produktionsställen då runt om i Sverige. Vi har, som det ser ut i dagsläget, ungefär 100 produktionsorter. Där vi tar tillvara på en restvara från betongindustrin helt enkelt. Färsk betong som tippas i formsystem som står utställda på betongfabrikerna. Där vi då gjuter en legobit av en produkt som normalt sett hade gått till deponi och annat blivit en miljöbelastning. Då. Och det finns ju olika varianter och storlekar som vi ser här bakom. Då. Och de här gör ni lite olika grejer med. Vad används de här blocken till? Ja, det är väl största marknaden skulle jag väl säga är recyclingindustrin. Där används det till materialfickor, stödmurar, olika typer av lösningar, både med och utan taklösningar. Det kan vara maskinhallar, det kan vara sorterhallar och den typen av lösningar. Men även då markterrasserande murar där man behöver ta upp en nivåskillnad på en industritomt exempelvis. Mm. Vi gör även en del invallningar och säkerhetslösningar med, där vi linar blocken då med gummidukar och bygger temporära bassänger och liknande. Då. Så det är ett ganska brett utbud och vi bygger systemet mycket på att det är kundfrågor egentligen som utvecklar de olika typerna av blocken. Då. I dagsläget så har vi någonstans i runda slänga 600 blocktyper i systemet som vi kan tillverka. Då. Det är mycket och vi har tittat på biomassa. Ja, precis. Biobränslen är ju, ja, det har blivit lite av en het fråga. Just av att man ser att det förmodat kommer bli en bristvara framöver vad det ser ut. Och man behöver helt enkelt kunna lagra biobränslen under längre tid under säkrare förhållanden. Biobränslet i sig, olika fraktioner kan ju vara lite volatila och lagra vad det gäller brandrisker och annat med självantändning. Och där ser vi en framtid då att ihop med blocksystemet med långa murar kunna utveckla ett lagringssystem som säkerställer att de får ut samma värde som de lagrar in. Men även då kunna undvika brandrisker och arbetsmiljörisker. Hur stora kostnader som kan hjälpa oss med just den tekniska applikationen på sensorer och annat. Och hur, jag tänker, du nämnde sensorer, kan man inte gå och runt och mäta de här manuellt? Varför vill man ha det automatiserat på det här viset? Det som man vill komma ifrån är väl just den här manuella hanteringen och det är ju man ska ha någon som fysiskt går ut och mäter. Man behöver komma åt rätt ställe på stacken. Men sen är det ofta så att den personen då som är ute och mäter, ja, någon gång om året ska man ha semester, man kan vara sjuk eller så är det något annat möte. Och så glöms det av en vecka eller att man får ett avvikande mätvärde på grund av något annat. Det man säkerställer här är att sensorerna är i drift hela tiden, 24 timmar om dygnet. Och man har chansen att få en varning där man har liksom att vi har en avvikande temperaturutveckling. Det kan vara så att man är helt trygg med att det ökar lite lätt. Men sen när man märker att nu stegrar det, då behöver vi vara med och titta kanske lite mer hands-on på det här caset. Och det kan ju säkert vara att man, om man ändrar lagringsmetod så kan man också följa den historiska datan. Vad innebär det om vi la den här massan på ett visst sätt? Ja. Och nu ser vi ju hur det utvecklas. Var det bra eller dåligt att göra på detta sättet? Då? Och fokus i det här projektet är att vi ska mäta temperatur, som jag förstår det då. Ja, det är ju temperatur som är det primära, men sen även då titta på luftfuktighet och vissa brandgaser då, för att kunna fånga de här glödhärdarna som det blir i realiteten då. Fånga dem tidigt och kunna upptäcka innan de bildas. För så fort vi har en glödhärd, då tappar vi värden. Och då, det materialet som är inkört är ju i realiteten förstört. Och det är ju pengar, det är ju kasta pengar i sjön. Det är också en säkerhetsfråga, att du ska kunna arbeta i närheten av fickorna. Det är stora block, det är betong och det är stabilt. Men samtidigt så har du en lastmaskin som väger 20-25 ton som är där och knuffar i en hög varje dag. Så det är klart att en sensor och en tryckplatta i ryggen på en sån materialficka, det säkerställer ju att veta att den här tryckerna överstigs inte i bruk. Vilket gör att det börjar för en säker konstruktion och man kan vistas runt dem på alla sätt. Då. Så det finns mycket data att kunna plocka ut. Och i och med att de är så pass robusta blockerna så de går ju att använda på väldigt många olika sätt.